Jag hoppar in för att få dappa. Jag vet inte vad, riktigt, vad ni har fått förbinda med och så vidare. Varför måste ni på? Jag är inte under städan. Vi sysslar lite med så att säga, reseverksamhet. Va? Stötte kille! Åh, här luktar satan! Bjuda på sig själv och så. Kul! Vad har du fabricerat? Högre! Sen är det Svenssons. Sen är det lite... Det finns ju inga garantier på Amors krokiga vägar. Brudar, brudar, brudar! Trekantfönster är helt klart mycket bättre. Åka för fan! Genom frostigt glas. Välkommen på Nyresland. Slobodan, bord nummer 7. Rotation! Fotomodell. Fotomodell. Dessutom så... Har man valt tre får man knulla alla tre då, eller? It says I'm not pick here. It's okay! You can dance now! Nice. Alla fatt in nära jäveln! Återigen gryr dagen. Det är mitt vårt lov där man önskar med varsin kvinna. Tjej! Lola. Morgon! Det blev ingenting. Och Lembit fru unge man, hon stannar här i Tallinn. You are married to Lembit. Vad håller du på med?